nu 2 spår. Som Eisner har spatt väl att man heter. Brandon. Så Berger kastar och Berger häver så. Så är det kastar alltid. Så det är Berger har ett ordentligt särskilt kast och det ger Poiland John stanta nog så skrått ner. Men det går väl. Tack inte fram. 100. Peter med rutin står det här va. Prova det kvar. 6
av Peter Remi har prøvat en ekvar. Peter Remi har prövat med Agrandusten Negvar. Jan Erik var i semifinalen i Eimarsleik. Han är inte där kommer så långt ut i Eimarsleik i fjör som där. Ja, Erik spalt det Darstad nu en ekvar. Ja. Jan Erik var eisen en av mannen som spalt helt efter främst. Berger alltså han känner kanske mest. Berger Det är så balltennis där ganska. Bordennes spelar Gondon, ja. Inte spelar därför var fullständigt service så vet. Jag vet inte jag flott väster där vet jag men det. Nej, det minns inte helt helt men han är rädd lite att spela för det största jobbet att ta i först ut hästen har touch nu. Trojevård. Det var det med doppel. Högre med allt. Vi har tagit 5,5 så det är lugnt. Vi får ju små kommer och tänker vad det är med rätta på den vägen. Han är jävla längt fram. Ja. Okej, så nästa boll. Säg Jan Boiler första set det tecknar gott. Ja, det tror jag. Ja, det är nice in this nu, ja. För det så säger jag väl. Jag får svinga att han har det men får det så tjän. Det är ju med allt annat för att ha sett det så är det väl i mån. Så det är sin tulliga kvalt nu alltså. Ja, det är så fria igen allt. Folk är sin fria lir själv men det är också näck folk nu. Ja, det blir Jag komma. vill kämpliga hattar och så är jag vet hur former för att skaffa det här. Nu bara tar det upp så checkar du gångsta och vi lyckas mot fyra komma upp så ner på en tast. Han lägger folk gott av. Okej. Det är ju gott och Ja, det är det. Det så ju själv ska in i den. det tycker att det komma. Det kommer kanske så ut att lyra kvalitet. Ja, så vi så får så det mål över. Vi manglar kanske att det Louis som i fjör att UEFA FN floppat samma dag och kom några tre och sett Louis. Ja, netto. Och plus där vi tar tror Foltringers in. Det är allt. Det är sin ramon kanske. Det är mycket en i fjör det är inte. Så jag ska försöka med allt helt fett bara det kommer en vanlig score på. Ja, köttet från det. Det ska bra en ringscore så för mig allt helt. Det tungt att få doppat. Ja. För möjliga nutjar hitjar mycket så kunde vi där så kunde vi fortälja att det är talen som ständer åt till vänster och grafiken är det talen som jag får i mig all för tror jag på illa. Jag ser det bättre ut tja Våman. Ja. Du får det där. Men det är mer det är så långa det ska. Jag sa det just Peter så helt bättre. Jag sa det Peter spalte singlon. Men det på Isaksen. Nu spelar han tester och Peter för 32 och manglar 108 fors och på ger han och så plockar alla 100 forsar 8 efter och vinner 4-2. Alltså det Ja, det är ja, det är att det går spelaren kunde. Ja. Hinner det här så en avgörande filmon är 114 är det allt som Jan Erik sagt han ska lucka. Vi kan nog på första dom 20 så är ja, jag har färdig första. Så det kan en tror jag och ger vi. Ett rätt till 2 rätt. Det som det Berger då vet 2-3 ja. Han fick helt chans. Så för första att han ska att det var inte ett gott kast Jan Erik. Att det skulle ha. Det var akkurat övervåt. Ända 22. Det är rymliga skiddet till Almo men hinner få sig slucka. Remi rädda ganska synd av en chans här i en dribble i sista pullen. 22 är inte till Almo ser men lucka ofta men jag vet inte vad jag för. Jag får inte tål i nyspelen Jan Erik och Berg där för att sätta störst och så klocka där och jag går om förskon. Nu har han 22 efter. 106 Peter. Nu kan jag boll. Ja, det är alla häst han för. Alla väl du initiativ är det. Krävs så att han fär trippeln här där för han inte så för 8 fortsätt trippel 16 han för icing upp. Ja. Dubbel 1 låt Jan Erik så har han Janna dubbel 1 låt Jan Erik. Det är när det så jag vet. Här är du när John. Det går scorer sen. Nej. Han låter vi där när. Remi Tjejfors. Och så en tvåare första på in.
Ja, det var inte. Det säger inte så väl. Tar släpper inte att pröva så det är att en dubbel ett låt till hinna på här. En dubbel ett låt hinna på här så får vi det så tjän. Nu sätter han. Nu sätter han. Har vi inte gått sig? Så rätt. Nej, hade sett över nyspelade mannen. Så Jan-Erik Bäck. Det har vunnit sett till lektor. Komma ner kvar för att lektor. Ja, det kommer lektor ner och så då lukar vi att där klockan där väck. Troy. Har stått att Jerry Shower på det. Let you be true. Ja. Det är just Jan-Erik drömt om det så här procent där. Jag minns att du gled det var inte. Öjnefors. Ni sa det med vänster vi kör handshake as det är. Jan-Erik var inte så. Ja, Jan-Erik var inte det var så bra att det var i köket ja. Vi har ju sagt att det var skorna i listan som vi det då på. Ja, akkurat. Men Jan-Erik visste inte då för jag gav skorat så visste jag vad ska ge bättre än att tro till Allian. Ja. Det är flest man gjort. Han är jag tror själv. Det ska till. Det lägger ut ett trui. Du utlägg så ger vi utlägg i bollen så Det är just. Det Det är ju så. Det är så tre har Peter och Remi nu. Två sätt det tre sätt track utlägg. Ja. Men principen där ja. Berger färdar helt att sitta att då Berger kastar playa där antla var ut trippeln ettla helt tatt vi med det är inte så. Berger annars haft han nu skorar rymliga väl att han tog men han är bara lucka illa då Öjnefors. det är just han inte kommer så länge. Ja, ni ska ha 100 tal nu för att där vi det är inte snacka om. Chelle fish. Det skulle inte förnira det så står. Nej, det som spelar skiftigt. Som spelar skiftigt nästan går så på den stand. Han lägger första på på inte Är spelar är spelar här i skjutra skifta. För att låta bollen att få tripplar. Det sa inte Peter, men Peter man är så på den. Han kan affär så tripplar. Ja. Inte förnira det tripplar. Är spelar i skjutra skifta. Det är ju i Nujan och jag kan. Du får Berger tripplar. Nu väger vi igen. För att jag tror vi Orlevi. Ja. 100. Nej, men att det var viktigt för där han går i. Annars att alla sämtan här så vi stejpandan lika uppstå. Ja. Det är bara medaljer till Rush. tre plus cha. Vad är det för tre plus? Det är måldagsslag är det där. Ja ja. Ja, så finalistan som har spelat i det. Rush. Peter de manglar Troy. För en tjej, just det. Tjej, vi får stå på det. Helt inte till platsen här. Nej, och så en tripp. Så en tripp. Ja, 8-1 det. Man kan gå för att Remi luckar 8 vi sen släpper att pröva det. Berg kan gå för någon konst. Ja, Berg kan sig finna på lucka, men det kräver två tripplar, det kan inte. Dubbel 4 till Remi. Så har han att Lasla. Han får spatta ner i fjärde, ja, men är Gidia Remi luckat dubbel 4, han måste gå för. Viktigt att kunna pressas. Man är 2, så man är 2. Nu 2. Ruinovic. Ja. 4. Okej, dubbel 20 Jan-Erik så stjäler han det sättet. Jag vill kalla den stolt över kärfärden. Det är alltid det jag säger. Det går ut tror ju och du måste vinna så. Ja. Tar sitt att hatcha honom men Det går mer skor. Nej. Så ska vi jobb. Okej, Peter dubbel 2. Så för en natt vet du. Jag sätter jag halt Peter och Remi Öra sätter. Ja. Så man dubbel 1, det var inte ska det för nu. Nej, jag har inte där. Berger dubbel 20. Är nog han så igen Rickard Betja Berger. Jag tar upp touch. Visst så i hur Gitla. Yes, han sätter han. Det var då otroligt. Alltså sätter färra akkurat ut av man vant det Ja, för. jag sätter 8 Remi. Har vi det det Russia kan? Har vi det det Russia? Ja, i torsk på patent jag tar den. Kommer vi se när kommer kommer upp i GS nu? Ja, här runt. Alltså jag alltid så spaltfriast. Jag var till så är spalt till här i fredags ja, det vill säga. Men kanske det är tändra Remi. Det är ett rackande som kan tändra. Och är han tändra så räcker han. Öjnefjörden. Jag är inte med utfall näst. Det är Remi inte så fan vi att åtta. Nej, det är gott det. Han är alltså sagt inte stra spelare men han är 8 alltså han är ganska spelare. Han är inte vänner va? Han är svänner. Nej.
Finnegörda. Det är snacka om det. Han tappt livet. Tar det Tänker jag chakra så han ser egen det är individuellt lika visst i var men tar han tappt lika visst nu. Det vet inte det är sitter. Jag hade. Det höll ju Jan det slog till 6-6 också. Ja, det är det för. Oynebjörda. Det ska det inte. Det ska vi göra då. Ska Berger ha en tripplar vi så är det Berger player av garant för några tripplar. Jag vet att Berger är skift poilar tvärför alltid vet du. Jag vet inte om det avskar. Han är poilar som dotto ur att låta in att det standa så skrått. Det fungerar inte så. vet jag nu inte. Ja, så det lika. Oynefors. Men det är väl dags att köra från här från till och jag har inte gått. Ja, vi må gå fra klockan 9 är vi inte lite vi här. Ta GT inte. Så tid som sitter också och så kanske så är folk klar för det. Så det var kom man här att det är lite stämningen ramlar bara bättre och bättre. Här fitness det var ju. Jag var mer folk. Där spelare som släcker av spalt det som nu kanske komma ur havn och är stan i bara inte. Det är väl flott att hatta. Det är Ja, det var så. Gjörda. Det ska bättre att gå gång där. Så man tripplar vi. Rush. No, nu får vi den nästa slutningen och natt. Ni spelar ju andra workshop så nu får vi det så jag kan göra. Så det kan ner för nu. Det drar sig ganska så på det inte. Finnegörda. Jag skulle det just det. Det blir för högt jag Berger locka det. Jag ska läsa tripplar vi. Det blir ungefär gå kast nu så Peter en lösning. Så det är skott ut det med det. Nej, men det har vi kört en ny spel vi sett den där. Det var really vanligt Jan ja. Berger kan då kontrollera det. Det var samt man gör det. Det kräver typ var det för spelare där. Berger igen så. Hack det också Berger till. Oynebjörda. Han var så ofta hack det också kappen. Ja, det är rätt. Jag vet kanske kämpa länge. Så kommer finna på det. Ja. Hör ju då skingar. Det är nämligen ja. Jag kan Du säger ju till Peter. Säg Rejan Boll. Nej, han vänner men han vet inte. 112. Ja, blir alltid. Det är en geologisk time med damer double 16. Han fick trippel första kast. 2 double 16. 12 väg från topp. Och så han har flott. Det gott locka. Han har flott. Oj, så gott. Nu är det första Så redan. nu är starkast vid den rasjator. Men Lucian har allt att se. Ja, det har han gjort. Lucian har allt att se. Är det pressa i det vi vet nu? Nu är det inte vän första vän det är väldigt smattat det. Det ska alltid älska den Peter men jag tycker att det sätter sakta sig ner. Jag ner utan på det egen tripplar. Nu är det vakna. Oynebjörda. Nu är det vakna. Det är en jävla viktigt att få utlägg och han sån skåra. Särskilt att någon tror inte allt om Johan. Ja, nettopp. Det är viktigt alltså. Nu kanske alla män tänder på att det. Ja, jag kan nu kanske vi få. Ja, det ser ut Kanske vi får topp där. så lovar du det för 50. Så Berger finner triple nice nej. Han för 9. Trojebjörda. Så det är Remi som gång nu. Det är Ja. Det Remi uppsätter nu. Det är ju visst så omgalet. det har gjort. Det är Remi alltid tänder. Remi är helt spänd för skifta och fair fight här nere. Det är väl gott gott skift. Remi är toppen för så där nu i neck. Ja, så är han teenager. Ja, nettopp. Det är han. Och han lyckas att bli gammal med just alltså. Han har för en bitch hus så jag vet inte. Jag måste vara gammal nu. Men där är alltså han är Sartas i Kapiger, han är topp tentrar och Öjnas vänner. Det är. Han är djupt fokuserad. Sartas ja, nu mot lägger är Sartas lika väl. Nej. Det är Sartas då som är Finnegörda. inte så säker men alltså han är här alltså Man ska vara synd. Man ska vara Lucas synd är av för att larmen och väsen och de bara fokusera på sig. Det är det som jag vill säga. Sartas nu alltså tiden Jeremy fram nu han är spalt ett lalla så tappar nu pressar så fjärde gång. Ja. Och så får du se det Det var nästan en klassspelare som klarar det. Arnold Peter Mangar 100 Skilla gott av Jan-Erik Petracha så står på en Ja, han visste att han nu hade vitan spelare. Vi får det så Berger Gina kan ta första. Berger jag ser han just. Men det är väl inte jag det samma som att göra det här. Det är ju otroligt så att det blir flott. Det är väl flott. Det är flott. Nej, Nej, jag har aldrig haft några vet du gus.
Det får oss i chess för det. Rush. Men här är pura jant detta sättet nu. Det här är mer kassa väst. Ja. Man får inte slå. Man får inte slå. Och jag lägger att alla, jag lägger klockan i 112 igen. Ja, man kan också locka under touch nu utan locka under 12 igen, det vill säga. 60. Erik manglar 120. Så får han nog triple achan, double achan, för en stjärn. Nej, ja, för han. Då kommer nu chans så 2-3 vet inte för äldre. Så är det Petr. Kan vi bättre vår Sven nu chans Peter Ferret ur triple 15, här och ni vi, ja. Och fick han nästan, så är det double 20. Tar på det double 20. Rävla vikt vi han, vi kan färra. Nej. Nej, men nej. Det sitter väl väl. Det går skor det vill brukar jag brush. Och Fjärsberger. Jag vet inte vad Berger kan gå fin bara triple achan där. Jag sa så utanför. Att det är för dåligt, att det är dåligt. Nu kör Real. Eisen Real boll till Berger. Jag vet inte vad färra. Nej, läkt vi så in. Remi tror jag på det double 20 och temo vi räknar vi en klar här. Ja, jag vet det. Att du har läckt för det var det men han räknade upp till första boll. Så. Jordan Östes. Jag kan lucka han. Nu lucka han. Det är så vi och Charlie tungt så där måste starta att ta sig. Det är det väl ja. Ja. Men det är väl chef i det men rätta för ju. Jo, det har det tungt alltså. Då är att han får rätt en distans som bästa mycket så är det och Charlie pressar och inte snart. Remi från trippeln. Remi är klar att han orkar med på det nu. Einefors. Ja. Så Remi tar vinna detta så finns jag det utlägg natt. Det bara går nu. Jag tror att det är Det där hvis Berger finner skorna som han vanliga affär så blir det tungt in på den för jag. Så släpper det inte prata. Erik Lums skorar. Alla hade mot måste det. Jag är garanti på att truschar kvar för så. Det trusch och så känns det på rättas. Det är Eisen, vi ska andra klara det och inför en trippla. Ja, netto. Så är vi väl. Det där snackar om det så för förbundet så innan men annars är det typiskt att ska trusch att det är väl så fint Ja, alltså. Erik är säkert 20 tal show för kanske allt snägt trippla. Det är säkert 20 tal. Ja, akkurat. Alltså det är inte 5. superdags vi så gesen det snällt. Det är det inte. Det är ungen som ska vara. Spela ömmaslag. Är det mål? Ja, men det vet jag Jan Erik och Berger trivas ut. Bättre än din. Det är nog stort att stanna sen. Det är stort att stanna sen när det är till att trivas. Jo. Just det gott alltså. Vet. Där får det inte ordentligt. Där får det inte ordentligt. Remi Men det står så är det läckt att han vill. Ja, han också väl läst ner. Jag vet inte 21. Remi han är gammal. Ja. Och han ser från en glöcke där spelar. Ja, det. Han vet akkurat vad han ska göra. Det så jag ska ställa någon så. Spelar manglar 120. Han färd dribblen så är det dubbelt 20. Han sitter. Ja, super. Lucica på 112 och 120 i det snart. Det är gott, men skorna här vi checkar vi nu. Att det är gott jag gärna här. Så jag Remi just det att han looking inte bättre för Lucic där alltså att Remi är tentar. Ja. Glowhot. Remi tändrar och heter så är farlig. Ja, han vet vad man är. Han är kär vi är alltså. Nej. Peter var aldrig 20 år sedan. För Peter kanske ska upp nu just. Vi sa Peter låg under för i det. Alla var för. Han ska inte där. Kan jag komma Heidelberg under 8 för. Det är så 2 alltså. Det är det. Det ska säkert passa. Jag hörde där klappa en efter han låg igen. Ja. 6. Han spelade förresten väl där. Jag kommer Heidelberg. Ja. Det var Så fattlar han visst nog i bräkt anfall. Ja. Så fattlar han visst nog i bräkt anfall. Jag tappar Remi. Det där jag maknar då. Just det. Jo, jag maknar. Jo, Remi vinner Esmar. Du hade känna i mer. Han är spalt öliga väl inte så. Jag ser här skorna vi har trusch. Vi tar spikar upp allt den här alltså.
faktiskt där så vi kunde komma långt. Vi ser själva där så att vi tacklar kom internationellt så är vi jag var topp 16 kvar för Europa men det är inte vi tror sko. Nej, då ska det inte bli ett spel ner. Då ska vi helt hålla uppe mot Fors eller här alla. Ja, så snackar vi ju i Europa. Alltså är vi inte kom här alltså det är att vi är vi såg att efter England och Holland och Tyskland och Holland men alltså vi går så här bra vi det allra flesta land i Europa. Ta kappingarna här som också män är vi och är skandinavar och så det vi. Ta är vi lukar väl vi som tar. Jag har ju inte prövat det här stället mot de ordentliga superspelarna. Ingen burger. 100! Det manglar 115. Det kommer bara i två lockar det med i första sessionen filmen. Färran i sluttet. Färran så i sluttet. Jan Erik nu. Kan Jan Erik åt Fors? Jan Erik vill se hina boar för 20 så jag var för nice. Jan Erik manglar 84. Det är mest lagsmatar för efter. Ja, och så fram topp första så är han med. Akkurat som är i Janne. Jag luktar saljan här men akkurat som vi här. Ja. Han har chansen och förtäcker han inte. Jag vet inte om Berg släpper att prova. 15 valor jag kan. Det är ju still. För här är så 12 boll. Tack en gång du fram. Ja, färdigt stad. Berger för mål då. Så då bekänt Berger. Tror jag på där. Klarar det. Jag ser första på det jag säger. Vi på den om så han är när men Berger så kastar ringt att släppa om. Räcker ut alltså på en tredje boll. Du får det men tror jag på det topp 20 ta lucka. Akkurat och första på topp 20. Gör det tvärför där. Det är chess okej. Men han rakt långt från topp 20. Så bara för mig att få lite långt från topp 20. Vi lagt topp 20 första boll. Ja. Det är bara så gjort faktiskt. Han är långt för 20 år räcker det. Han är långt väck. Då bekänt att han är Joe Schultz sitter där första då det är lite Joe. Han är kant in bara i mig men det är första boll. Han blåste ju där Lattnation han spaltar ner på andra sidan toppen där. Ja, han själv spaltar ner på andra sidan toppen. Det kan han Lattnation. Han blåste ju ordentligt han lockar. Ska det bra sätta rätt? Ja. Det är max 2 efter. Det är tror jag. 100! Så det viktiga är med att få gott utlägg nu. Vi kan nu Berger, nu kanske han fyller vi. Nu är det han där som har player att skita och så. Ja. Det är väl. Vi Berger nu finner att så är det. Peter ska skora på den. Ja. Nu skulle där skora Latina för vi sa det. Det är så. Peter skorar. Yes. 100! Och nu ska Jan Erik äntligen inte få 26. Nej. Nu jinxar det annars. Ja, det är jinxat. Oj, Att det var mycket på. Skulle mer shit av Jan Erik sagt. Det är vi bättre kvar med att ta ju att. Ja. Tar det pressar. Där skulle vi vinna sätt. Där skulle vi vinna sätt. Men det är inte outjust för den Nej, inte för dubbel rakt. Jag känner alla mer upp jag. Jag vet att där öliga väl. Rosh! Men ja, är klassa mål. Akkurat löt. Ja. Där här var det 5 minuter sett men 6 gör. Så nu för mål Rosh. Jag kan ska ta en tripplar vi kom. Det lägger där sitter tatt där och alla går så färda i sjö. 6 på under mål Rosh. Ja. Det är med färd tripplar nu alla är sfär Petro och Remi så på att rätt. Nu kan jag se. Ja. Stäver. Så positivt, det är så spännande att se i alla fall. Berger kräver att få en goda score nu. Rosh! Viktigt. Så är där och det Vi skulle ställa hundar så på där. Det är väldigt viktigt. Ett sätt om då. Långa mål gata. Vi spelar vissa bättre kickar. Jag kan säga inte. Attor Jan Lager på. Det bästa är kanske inte superbra spalt jag kommer men vi får spänning och jävla dysten. Attor avgörande Det är sätt. ofta ringt att spela scen. Jag sälja bria vid det första scenen att spela. Henry kamera losande på chansen där och Sinde Mario så kamera och att lägga event mot där. Det är lägga event mot det. Rosh!
Men det är så tatt här. och bara för mål. Ja, det ofta få ett sista sätt som andra kvart det ordentligt gott. Ja, det är nervöst. Ryan, jag vet inte, jag tror tjänar ordna så allt det ofta. Det så sätt att det var spel. Det är Den bra. är god spel. Men Peter Rönnse, Peter Vertrippler. Jag vet inte alls säkert med Peter Remi, det är sista sättet här. Ta jag där. Har ju av och på låt. Det är det. Pullan Jan Erik sida tatt men det är inte. Jag vill inte säga på ett undertripplar någon. För kastar undertripplar så missar någon ner ut tripplar. Då ska han upp bättre. Så för det flera kastar på det pivtripplar. Så kastar ut in i Det var jag man bara kasta stollen. Peter kastar väl. Här ser vi ganska vi fingar första 100 forsarna sen men det är Ja, det är det är vi får inte flyga lika bäst. Ja, det Skriver jag själv första sättning lika bäst. Jag har varit 200 forsar. Remi och tar här av Jordan Firmon i sin sättning. Ja, jag ska. De skulle kicksa så ordentligt ger det skulle kast få hela i vägen. Ska ett ordentligt kast i för en Erik. Tar på det är sväck. Nej va. Det ska minimum en tripplar. Minimum en tripplar. Ordentligt kast från. Ska det vara Ska så? vi gå med lutching vi 100. Färdigt. 6 bollar tror jag får tar på er till att ta det. Peter där sitter vad jag för spänt. Ja, spänt ju och är spänt och showan deras spänt. Jag prövar att fara de 20. Ja, 20 här för jag chatta show. Jag ska bara spela säkert. Det gör det. Sport går för ett doppel där vi fortsätter. Han gick kött in bara. Han gick kött in bara. Det är inte så längt att det är. Remi Trush. Det är en god för Remi. Det så tar jag så gott som 6 bollar på Trush. Det vrångar vi. Ja, det var läkt veckan spätter. Det är ska lucka vi 123. Inte lucka den tunglutch. Jag vill inte. Och det var inte. Nej. Så Peter Fern tror jag på det om 20 till att spela där i finalen. Tea Mogen går för Peter klar. Jag åkte så. Det är rymda 6. Jag tattar en dubbeltouch så. Eisen tattar. Dubbeltouch och gå marskör. Så det Gjorde det går. Vi smäcker för trippel första boll. Han tar med 6 då. Första boll för trippel och så. Han tar med 6. Vad det så. Det är viktigt att få trippel första boll. Jag fick han fire dubbelation. Berger Dama väl dubbelation. Han vet. Ja, det är stått för alla vinchan. Jag vill nog sälja att det är snär. Oj, spetsar miste han har det mer än säga miste. Så nu får Remi spänter nu. Tänk han backar från att så spänter han. Det är låt oss Remi älskar akademi. Remi älskar detta men spårningen är man färran. Double touch till Remi. Stiller all ut och han vänster vi och han plockar han första mot det i 8 i Vojas men det var det så tjockt. Jag var inte Remi färran. Vi får så till alla box spänter. Remi Petros och det sätter jag som det. Ja, det har det. Ja, starkt framåt. Det vill ta allt som det. Han är spänt att stäcka och lå i mitten så tjockt. Där skita jag. Får bra fram så lockar det rakt. Utanför. Jag ser vad dator. Jan Erik kan ordna det. Ja. Trutchar efter top 16. Det är bröder Salon så det är klockan rakt. Det är bröder Salon så det är Erik. Första boll. Vi har 2 i rusher. 2 i rusher. Det är underdam men vi har 2 i rusher. Stämmer ut där vi sen. På finalen med Jan Erik Berg och Hero Simon. Hej Oddsen jag du hör så tippa i morgon. Ja, det är rätt ju och snäka in här att där. Det ska komma till själv. Bayer favoriten måste jag tappa då. Bayer Disney 5-4. Det var Stefan Maljan. Ja. Hade varit så hur det står så att det är 2 matcher. Och att han har steg på handarna. Så har vi 2 semifinaler i Eimarsläge som mannen.